För oss är det två frågor som är viktiga. Klimat och medmänsklighet. När det är klimat så måste vi se till att avveckla Europas kolkraft och satsa på 100% förnybart. Dessutom måste vi göra det lättare för människor att välja tåget framför flyget så att man kan resa hållbart. När det gäller medmänsklighet så måste vi se till att Europa blir en fristad för människor som vill söka asyl på flykt undan krig och terror.